Hur många tävlande är det? 136 var det. Ja, någonting sånt. Hur är formen? Urkass. Är det någonting du känner att du behöver utveckla med golfen som du kanske kan få ut lite av idag? I princip allt, ja. Hur många år har du spelat golf? Ja, 30 år. 30 år? Har du lossnat än? Nej. Det är i botten som det kan vara. Det kan bara bli bättre. Det kan inte bli sämre i alla fall. Driven är värdelös med, så måste vara hjärnslagen då. Du då, Dacke, vad är ditt bästa slag? Ja, men det är driven det. Driven? Ja. Ska vi klona oss då? Ja. Vad är, tycker du är trevligast att vara hålvärd på en sån här fin tävling som Brynäsgolfen är? Alla trevliga människor som kommer hit. Ja, jättetrevligt. En crosschecking på runda. Ja, det tycker jag man kan ta. Jag är här lite före spelarna för jag måste skälja mig en chans och gå ut och slå lite grann. Blir den hög då också eller? Nej, nej, inte ibland. Ganska, jag är ingen bra golfare. F1 Abu Dhabi, NHL Washington. Vi kommer hälsa på Christian. Självklart. Kommer bakom stängda träningar och så vidare. Så att upplevelser är så deluxe. Filmar du det här, tar du bort det nu. Har du sett några fina golvslag än då? Ja, det har jag gjort. Både väldigt fina och mindre fina. Ja, men det kändes helt okej faktiskt. Det är väl första slaget som... Okej. Träffar anläggningen. Ja, men, ja, men är det, ja, är det, är det sommarens bästa slag från din sida? Ja, det är det. Det, är det. Ja. Ja. Jag har precis köpt nya bollar. Nu har kastat lite pil som jag ser. Hur har det gått? Vi vann sista platsen. Så att, det var ju alltid någonting. Har ni tagit Danielsson? Nej, men jag har inte hunnit på honom. Danielsson har gjort 10. Nej. Oh. Nej, 8. 8, jo. Jag gjorde den. Och nu var det som gjorde hio på våra torp på 13. Så 2 hios har vi. Jo. Ja. Är det skumpa? Ja. Jag är inte helt nöjd. Jag räknar 7-10 än i stolpen, så det är helt okej. Men då har du aldrig varit så bra på matte. Nej, men jag är jävligt bra att skjuta kryss i alla fall. Kan räcka ibland. Du vet, Nicky Nalensson heter han som gjorde hion. Har du koll på det? Men... Nej, han har ju skojat. Va? Han har inte gjort det. Vadå? Han har inte gjort Hollywood. Har ni inte? Nej. Vadå, var det bara rykte de sprid? Ja. Jaha. Vi gick framåt och... Fan, tog ni vägen? Men så var ni. Är det din första hio? Jajamän, jajamän. Och den gör du på Brynäsgolfen? Ja, men precis. Det måste ju bero på arrangemanget. Liksom. Så trevligt. Och bra boll, liksom, bra kamratskap. Och, ja, men då blir det så här, tydligen. Ja. Var har du sparat bollen? Jajamän. Eller jag slog nog bort den på förra faktiskt. Är det här verkligen din sport? Ja, man får ju driven när det ska vara det. Man får ta i. Ja. Ut man bara i zon. Ja, men det är van och slicing. Det är samma grej. Ja, ut man upp i plexi bara. Hårt. Hårt och långt. Jag tycker det fegas lite med drive på det här hålet. Det är bara gå för det. Är det någon som kommer att slå drive på det här hålet? Nej. Silverberg kommer att slå drive. Ja, men ni... Okej. Okay. Nej, vi spelar stabilt faktiskt. Jag sa vi kompis, säger man, kompis. Än så länge blir det ingen som ligger riktigt farligt till, men det är många, många banor. Jag kan inte regla mig igång, vet du. Ja! Idag så bjuder vi på Iberico-karé, spansk gris, med lite surdegsbröd, lite sauerkraut. Och så har vi en härlig barbecue-sås till det här. Det här känns som en fantastisk golf. Såhär, liten små på vägen till nästa hål. Ja. Är det uppskattat? Vad tyckte du? Ja, jag har ju inte smakat än.
Först vill jag tacka Brynäs för alltid fantastiska tävlingar. Alla hålvärdar som har stått där och blåst och grejer och servat oss. Golfrestaurangen, Bernhard, du är bara världsklass. Nästan lika bra som Absin. Och elit förstås. Sen har jag fått förmånen att spela med ett jävla bra lag. Och det är därför de för sig fram mig, för att jag ska liksom få bidra med någonting. Men fan, vilka killar! Vilka killar, och jag måste säga att få spela med en sån jävla världsstjärna. Alltså, drivar på 330, raka, fina och bara sån jävla coach. Jocke, världens bästa slicer. Fy fan, spelar. Han är en grym jävla, han lägger upp dem 80-90 meter och sen whoop, 300 meter. Mange, världsputtare. Jag har satt en chip på en putt och fy fan vad kul det här. Jag har aldrig haft så jävla roligt en dag. Och tack för uppvisningen. Tack för att jag fick vara med.